alla sammansvarsna till en ny stream. Vänta, jag måste bara fixa det här. Så där. Jag var borta. Oj, har jag husky när vi är ute i shoppen? En fråga. Men stanna! Jag vill kolla! Har du där skinnen varit ute i shoppen? Det här är ju när jag ser på YouTube hur det ser ut, men jag tänkte klara lite challenge, för jag ligger 2 veckor efter alla andra, så jag har kört lite grann, men inte så mycket sedan jag kom hem för typ 2,5 timmar sedan. Jag har varit i Stockholm, Göteborg och i Halmstad. Så det var riktigt jäkla nice. Men och så har jag ju... nu kommer jag hem och jag har inte... Jag kom hem för liksom 2 timmar sedan, så jag har inte hunnit göra så mycket. Men jag tänkte vi kan dra och döda lite folk. Du vet, så som man brukar, och där landar den. Ja, där också, tror jag. Det är en överskrivning också. Fan! På riktigt. Alltså, det är inte mitt för att han har tjockt. Oj, vad gör jag nu? Vi går in och läser chatten. En person är inne. Tjena. Locker. Jaha, nej. Den för nu är det de vill. Jaha, jag tar den då. Så jag orkar inte ta den där. Så, där. Blir match with a friend, men ingen är online. Så tyvärr. Ja. Men alltså, jag kan förklara lite också. Jag har inte, alltså jag har behövt byta konto för att jag inte, det funkar inte att streama längre för mig, så jag var tvungen att byta konto helt enkelt. Det var väl ingen mer med det, jag kände liksom, okej, behöver jag göra det så? Och då bytte jag konto, även om jag kanske ligger bak massa subs nu, men... Alltså, det är inte det som är viktigast. Viktigast är att jag, alltså, jag tycker det är kul att hålla på, och det är därför jag liksom... På riktigt! Oh my god, den var så bra! Jag har testat den. Jag måste åka på Paradise Pond, så jag ska få kills här. Ni får gärna kommentera eller skriva i chatten om ni har något videoförslag. För alltså... Jag har typ brist på idéer vad jag kan göra. Typ spela Fortnite eller det jag kommer på liksom. Så det var jättekul om ni kommenterar liksom. Ja, men gör så här eller gör så här eller gör så här.
här, jag måste... Åh, herre! Jag måste hitta bandage. Åh, tjena! Alltså, skojar du? Han kastar en i pulver för att försöka få ner mig. Och så skjuter jag ett skott så han tappar honom igen. Och så Nadia får en kill. Åh, vad nice. Vi tar upp den där. Jag vet inte, vi gör sådär tror jag. Alltså jag behöver meds. Så då är vi klar en challenge. Så ska vi riska, varför inte, vi pushar han här uppe. För er som inte vet så har jag bra syn. Där är han. Så kom vi. Ja, det här är, alltså den här pickaxen är så snygg. Kom igen, nu vill jag ha den, jag vill ha den. Nej! Vi kan köra med den här då. Nej, den här var snyggare. Challenges week 2. Jag är klar att... Search just in loot lake. Okej. Kan ta jag det då? Måste bara kolla så att jag ser bra ut där. Joel, så är det jäkligt. Han är snygg. Och ja, 3 kills ska jag väl vara nöjd med. 4 kanske var för mycket att göra. Alltså jag hatar Paradise Palms, men den här gången var det nice för att jag fick 3 kills direkt. Jag behövde inte köra flera game för att klara min challenge. Va? Kan man... Alltså, är det bara jag, men jag tycker... Vad heter den? Bright Bomber passar så jäkla bra med den här pickaxen. Jag skulle använda den. Okej, jag skriver igen. Åh, jäklar. Åh, hoppa, berätta. Jag vet inte om jag hoppar mitt i husen eller om jag hoppar kaja, men... Jag kliar mitt öra. Kliar söder. Så om jag känner för det så kanske jag köper Bright Bomber, man vet aldrig. Kan det hända?
Alltså egentligen är det fett onödigt att skaffa sig och lägga ner pengar på Fortnite. Så ett tips, gör inte det. Du kommer nog inte vara så jäkla nöjd. Du har slösat bort alla dina pengar. Han hoppade ner, ska bara pusha rakt på sak. OP. Jag tror jag ska köpa Bright Bomber. Det är inte ute tror jag. Jag har inte kollat item shop. Det där var inte snyggt. Inget snyggt i item shop. Vi behöver alltså få kills med typ RPG, grenade launcher, grenade. Ja. Men det ska jag öppna. Jag behöver bara två till för jag fick en annan kill med den. Och då så drar jag för att ta upp. Want to fly. Oj, vänta, kör jag random duo? Varför har jag ingen här spelar med någon? Hallå, vad är det här för skit? Hallå, jag vill ju kunna höra bara för att... Hallå, vad är det här för skit? Jag hör ju. Det är dåligt. Då stänger jag av. Har jag något nu då? Nu. Ja, vi kan hoppa lite jäkla pleasant park. Napp, jag hoppar loot lake. För jag behöver öppna kister. Jag vet, loot lake suger, men du hoppar loot lake. Pass 1. 1, 2, 3, 1. Packat upp? Nej. Gör det först. Kan du stänga dörren då? Ja. Så nu är vi på att plocka lite bär om vi ska ha handla ja. Med. Ja. Mm. Gör det vi ska först. Jo, ja, men det... Jag har ju plus 10 gamer i så fall. Jag är typ omång. Jag vandrar alltid här. Jetpack! Hallå, har de inte tagit bort jetpack? Guided missile, är den sällsynt? Jag har ingen aning. Hallå, om du tror att du ska se. Jag måste nu ta en sån. Thank you.
den når inte. Nej, nej, nej. Det blir tyvärr ingen mer.